risken för att jag ska drabbas av en allvarlig sjukdom till följd av covid är väldigt, väldigt, väldigt liten. Och därför ser jag inte poängen med att vaccinera mig. För vissa är vaccinfrågan viktigare än för andra. Cecilia i Alingsås är engagerad i en organisation med några hundra medlemmar som kallar sig för partiet MOD. De vill bland annat driva upp pandemilagen och avskaffa vaccinbevis. Jag resonerar så att om man själv är orolig att bli svårt drabbad av covid så har man antagligen valt att vaccinera sig och då innehar man ju ett skydd. Så att varför jag ska vaccinera mig för någon annans skull har jag svårt att förstå. Och hur ser du på risken att du smittar andra som blir allvarligt sjuka även om du inte själv blir det? Ja, alltså man kan ju inte smitta om man inte är sjuk. Så är det ju. Så blir jag sjuk så håller jag mig självklart hemma. För Bushra är oron kring biverkningar en viktig anledning till att hon avstår. Tänk om jag tar det här vaccinet nu. Om 15 år får jag fortfarande helt andra symptom som vi fortfarande kommer veta att det var på grund av den. Nej, jag vet inte. Av de drygt 96 000 rapporter om misstänkta biverkningar bedöms en stor majoritet, 90%, som lindriga. Knappt 10% bedöms som allvarliga, varav 369 rapporter handlar om dödsfall där det misstänks att vaccinerna eventuellt skulle kunna ha ett samband med dödsfallet. Men Läkemedelsverket kan inte säga hur många som faktiskt har avlidit på grund av vaccinationerna. Och om vaccinernas långsiktiga effekter säger Anders Tegnell så här. Vaccin har extremt sällan långsiktiga biverkningar. Oj, fantastiskt. Du, här är Ingemar Ljungqvist. Och jag såg ditt inslag både i Rapport och sen lagde de ut också vid 12-tiden igår. Där du för första gången... Ja, jag vet det. Ja, de som är ovaxade och de fick förklara varför. Och det är ju faktiskt sådana nyheter. Det var ju första gången jag var ute och tog upp detta med coronans mörka sida så att säga, va. Redan för 2 år sedan stod jag på Sergels torg och pratade om detta. Och då krävde jag precis som Roy Andersson att varje nytt virus som kommer ut då måste vi ju fråga oss, är det ett laboratorieprodukt? Eller är det något som naturen har skapat? Ja. Men det har ju massmedia helt tigit ihjäl nu. Men jag ska gratulera dig. Det var fantastiskt. Får du ha kvar jobbet nu då? Får vi se. Det är lite ja. Nej, men det är kul att du tog dig tid att ringa. Ja. Och sen om har du lite mer tid så tar jag gärna det. Sen plockade du in en lögnare där och det var Tegnell. Du ringde ju upp han och fick prata med han. Och han sa det är... Ja, han sa det att biverkningar på lång sikt. Och det har jag faktiskt. Jag bor i Uppsala så jag har hyfsat kontakt med Läkemedelsverket. Ja. Och när jag fick en som ringde mig och berättade att hans pappa hade dött i galna kosjukan. Och det var efter andra sprutan. Så han blev sämre och sämre och sämre. Och sen gick han bort i det. Hur lång tid var det då som kunde de konstatera att det var för vaccinet mot? Läkarna sa så, men den här killen, sonen, han såg det. Men sen blir det för varje sånt fall så blir det en tvist i familjen. Hur ska vi göra och inte göra? Nu ringer det. Nej, läkarna sa att det var galna kosjukan och det är inte lätt att definiera det och slå fast det. Så att, men han hade tur så det var en läkare som kunde detta med, den heter ju inte galna kosjukan då på människor, men Creutzfeldt Jakob heter den. Och sen omedelbart efter det jag fick reda på det så kontaktade jag Läkemedelsverket och de körde hela sitt register på avlidna. Och då hittade de en till, en gubbe uppemot 80 år. Som har rapporterats in som biverkan. Och sen har jag fått en tredje. Och det skulle du pressa om du kommer åt. Jag kommer ju inte åt Tegnell nu för tiden. Vi sågs en gång i tiden. Var det flera år efter? Nej. Efter andra. Och det galna kosjukan, den tar ju i snitt 18 månader att utveckla.
Men de här gick snabbresan. Kanske 3 månader, 6 månader tog det att utveckla för dem. Så det var bara början. Det var ju flera långsiktiga, det var fan jag år efter liksom. Ja, och det... Ja, det är därför jag inte har tagit de här, jag kallar det inte ens för vacciner va, utan det är experimentinjektioner. De här med mRNA. Däremot är jag vaccinerad, vet du vad mot jag är vaccinerad mot? Ondskan. Ondskan, ja. Nej, men jag har ju samarbetat... Jag har ju samarbetat i min forskning med sådana som var judar och levde under Hitler på hans tid. Och, nu är de döda naturligt, va? Men till och med en kvinna där har jag samarbetat med i forskning som blev fånge i Auschwitz. Hon paraderade inför Mengele naken. Och då sa hon till sina andra då att skaka på dem. Se pigga och friska ut så får vi gå åt rätt håll och få jobba en dag till. Och hon lyckades fly, ja. Och då har jag fattat, men svenskarna, vi är ju lite, vi tror ju inte på detta, kallar för konspirationsteorier och allt möjligt dumt. Människan kan förvandlas till djävulska djur. Och det var, det gjorde ju tyskarna då, va? En liten klick där. Och sen drev de skräck i de andra. Mm. Men du, jag har mejlat dig. Jag har mejlat dig 2 mejl. Det hamnar kanske i din skräppost. Kvam Ingemar, och det är... Nej, du behöver inte svara, men du kan göra någonting åt det, vet du. Ja, jag har fått så många mejl och telefonsamtal. Lycka till! Om du börjar du hota dig med jobbet så hör du av dig till oss. Så räddar vi dig, vet du. Sådana kämpar vi behöver, som du. Ja, men du är den första i media som får lov att gå ut på detta viset, vet du. Mm. Ja, gott. Hej. Samma till dig.